det är dags igen. Den här gången med Seth Hellberg eller Kante. Vad säger vi? Seth Kante Hellberg. Bengt Seth Kante Hellberg faktiskt. Ja, det gäller att vara extra noggrann med allt. Ja, det så är det. Musiker eller fotbollsspelare? Fotbollsspelare. Det är så? Ja, 100%. Ja. Du, jag ser att du har något i famnen. Jag hade tänkt att vi skulle prata påsktraditioner idag. Vad är ditt favoritgodis under påsken? Det måste vara den här haren. Chokladharen? Chokladharen. Mysig att hålla i. Funkar även som ett gosedjur. Men sen när man är hungrig så bara ta en tugga. Mm. Skulle du likna dig själv i en hare på fotbollsplan? Jag önskar att jag var så snabb, men jag är tyvärr inte det. Jag är nog mer av ett påskägg. Ja, varför då? Jag springer runt och gömmer mig. Så har jag massa godis i mig. När jag väl får bollen. Då är det godis som kommer ut. Du, vi måste vara lite seriösa också och höra. Du har varit borta länge från tävlingsmatcher och från matcher överhuvudtaget. Hur är läget nu? Väldigt bra. Jag har fått vara ute och känna på boll. För att träna, inte igår men i början av veckan och sen även idag. Var med på lite possession och hålla i bollen med laget och springa runt och skoja lite med grabbarna. Det känns helt underbart. Hur långt borta skulle du gissa att du är från match? Det är svårt att säga, men ja, jag tror att det är ganska ödmjukt sagt ändå om jag säger en månad. Och sen kom du in i omklädningsrummet och då var det musik på slaget. Då var det musik, Ted Gärdestad på högtalarna och vi stod och dansade. Så jag missar festen just nu, men jag var med och satte igång den i alla fall. Och låttiteln? Och vilken härlig dag. Ja, det passar väl? Ja, det är en väldigt härlig dag. Ja. Du, hur har det varit att inte spela matcher utan vara vid sidan om? Lärorikt. Väldigt lärorikt. När man är fotbollsspelare så hamnar man väldigt lätt i en liksom rutin. Bara fotboll och allt handlar om fotbollen. Du vaknar, äter, sover fotboll. Och det är liksom inget annat. Men nu när jag inte får spela matcher som är liksom hela grejen med fotboll, att spela matcher. Så har man fått se andra saker. Du ställde frågan tidigare, fotbollsspelare eller musik. Jag har väl varit lite mer av en musiker sen på senare tid, men jag är ju fotbollsspelare i grunden och det är det här jag vill göra. Så det är liksom, som sagt, att få komma tillbaka på planen nu idag och känna på det och vara med grabbarna, det är obeskrivlig känsla. Skulle du säga att du har tagit någon annan roll för att stötta laget? Ja, egentligen inte. Det är väl mer att jag har fått lägga lite mer energi på alla andra spelare än vad jag gör när jag själv spelar, i och med att jag måste fokusera på mig själv först och främst. Men en annan roll, det skulle jag inte säga. Nej, du är inte där liksom och blir någon slags extra personlig tränare åt några av dem? Jag tror att jag försöker vara det även när jag, även när jag spelar. Det väntar ju ganska snart seriepremiär. Det ska spelas ett genrep också. Vad tänker du de här sista veckorna när du ser laget? Jag tänker väldigt positivt faktiskt. Det har varit jag har varit med på en lång resa med Brage överlag. Det har varit upp och ner. Och nu på senare tid har det ändå varit ganska mycket neråt. Där vi har fått jobba i motgångar. Av alla olika anledningar. Men jag känner att vi är på väg uppåt, verkligen. Vi har haft många möten. Både bara spelare och med spelare och ledare. Och även med folk i styrelsen högre upp liksom. Men jag känner verkligen att gruppen först och främst känns väldigt stark, alltså starkare än någonsin skulle jag säga. Och det syns även mer och mer på planen nu, tycker jag. Vad är det för signaler som du får som gör att det känns bättre och bättre? Dels är det väl humöret på planen. Humöret i omklädningsrummet har alltid varit bra skulle jag säga, oavsett hur det har gått. Det är ett väldigt bra gäng, tryggt gäng. Men när det väl går bättre på planen också, när det känns att liksom man får ut någonting av träningen och sen nu senaste matchen fick vi en vinst också. Då blir det, ja, då spelas Ted Gärdestad inom omklädningsrummet och man står och dansar på bordet. Men jag skulle säga tempot på träningen. Mm. Det, liksom, det är både skoj, det är kul att vara där, men det är fortfarande väldigt bra kvalitet också. Så det är det tydligaste. Har det varit krismöten menar du? Nej, inte krismöten skulle jag inte säga. Mer att vi har ju även möten när det går bra. Så det är inga krismöten. Det är väl mer en så här rutincheck. Det är en stor grupp och det är liksom en organisation som ska hålla. Och då måste man även prata
Det är inte bara på fotbollsplanen som det gäller. Där är det viktigaste det som händer på planen, men fortfarande, för att det ska gå bara på planen också, så måste det funka i omklädningsrummet, och man måste liksom se varandra i ögonen och prata om de små dispyterna som även sker inne i gruppen. Jag gissar att vi återkommer till premiärmatchen mot Akropolis den 11 april. Men genrepet mot Djurgården, hur viktig är en sån match? Den spelas för övrigt på måndag, tror jag att det är, den femte. Jätteviktig är genrepet såklart. Det är sista matchen innan det väl drar igång. Nu möter vi ett lag som vann SM-guld för 2 år sedan och är väldigt, väldigt bra. Så det blir en ordentlig utmaning, som jag tror inte att det är någon i Sverige som får en bättre utmaning i genrepet. Så vi ska ju vara väldigt glada att vi får just den matchen. Det andra mötet mot Djurgården den här försäsongen. Ja. Vad vill du se? Och ni i laget? Jag vill se samma stabilitet i försvarsspelet som vi hade sist mot dem. De hade väldigt mycket boll, men de kom ändå inte igenom så mycket. Det blev 1-0 till slut. Men jag tycker vi genomförde en bra defensiv match. Nu har vi fokuserat lite mer på offensiven sista veckorna. Så jag hoppas att vi håller kvar det är bra som vi gjort defensivt och sen får in någon balja också. Det vore succé. Det är musik ibland också. Har du någon titel, någon låt som skulle passa bra att spela nu? Utav dina låtar? Utav mina låtar? Ja. Med tanke på vilken härlig dag och sådär. Ja, nej, egentligen inte någon titel sådär. Det är en låt som heter Vad gör vi nu? Som kanske skulle passa. Vad gör vi nu? Ta 3 poäng. Var hittar man den? Den har inte släppts ännu. Förhoppningsvis så släpps den senare under året eller nästa år. Mm. Hur mycket hinner du med musiken? Alltså jag är ju här på jobbet från kvart i 9 till runt 1. Därefter så har jag massvis med tid att göra annat också. Så ja, från mellan 1 och 10, 9 timmar. Men hur är det? Skriver du musiken själv eller framför du? Jag både skriver, producerar och framför. Så det är. Men då kanske det är läge nu att skriva någon låt som ni kan lira i omklädningsrummet? Det är det, absolut. Förhoppningsvis så kommer de spela de låtarna som jag släpper. jag hoppas att grabbarna gillar det. Men vi har även funderat på att göra en liten laglåt. Gå in i studio allihopa tillsammans. Det kanske sker under sommaren. Vi får se som en lagaktivitet. Underbart. Låter ju jättespännande. Ja, verkligen. Få höra Hinken sjunga till exempel. Eller ja. Vem är sämst på att sjunga, skulle du säga? Jag tror att Leo Plan är sämst på att sjunga. Ja. Så han hade inte varit intressant att ens höra. Men jag skulle vilja höra Hinken stämma. Det kan ändå bli spännande det här. Ja, det tror jag absolut. Du, avslutningsvis. Kommer säsongen att gå i dur? Oj, vad är dur? Men det är ju musiktermer här. Ja, dur och moll, vet du. Jag är amatör, Dur och moll, jag vet inte riktigt. Dur är uppåt och positivt och moll är lite sorgligare och sådär. Då skulle jag säga att den kommer gå i dur. Alltså. Det är jag säker på.